Det var mumu här, det var mumu där. Här mu, där mu, överallt mumu. Per Olsson hade en bondgård. Ian, lian, lej. Och på den gården fanns det ett lamm. Ian, lian, lej. Det var bä, bä här, det var bä, bä där. Bä här, bä där, överallt bä, bä. Per Olsson hade en bondgård. Ian, lian, lej. Och på den gården fanns en gris. Ian, lian, lej. Det var nöff, nöff här, det var nöff, nöff där. Nöff här, nöff där, överallt nöff, nöff. Per Olsson hade en bondgård. Ian, lian, lej. Och på den gården fanns det en häst. Ian, lian, lej. Det var gnägg, gnägg här, det var gnägg, gnägg där. Gnägg här, gnägg där, överallt gnägg, gnägg. Per Olsson hade en bondgård. Ian, lian, lej. Och på den gården fanns det en höna. Ian, lian, lej. Det var papp, papp här, det var papp, papp där. Papp här, papp, papp, överallt papp, papp. Per Olsson hade en bondgård. Ian, lian, lej. Och på den gården fanns det en hund. Ian, lian, lej. Det var woof, woof här, det var woof, woof där. Woof här, woof där, överallt woof, woof. Per Olsson hade en bondgård. Ian, lian, lej. Och på den gården fanns det en katt. Ian, lian, lej. Det var mjau, mjau här, det var mjau, mjau där. Mjau här, mjau där, överallt mjau, mjau. Per Olsson hade en bondgård. Ian,